god morgon och välkomna. I min video där jag visade mina julklappar som jag hade fått, så sa jag att jag såg fram emot 2019 för att jag var så ovan med tanken av att säga 2020. Men det är faktiskt 2020 och det är redan den 6 januari, så att det ändå, det går väldigt fort tycker jag. Jag tyckte att 2019 gick superfort också, och det fortsätter nu in på 2020 att det går skitfort dagarna. Men idag så blir det en liten typ DIY-dag, för att jag får ju för mig saker jämt och ständigt, och nu har jag fått för mig sen typ 2 veckor tillbaka att vi ska ha guld istället för silver i vårt hem. Och det innebär då att jag måste ändra allting som vart silver till guld. Och då var jag på, jag ska visa er, se vart jag, jag vet inte vart jag har ställt dem. På Biltema så köpte jag den här hobbyfärgen. Det här är en matt svart. Och sen så köpte jag i guld också. Nu har jag inte på locket för det är någon annanstans. Men de här två. Så att jag ska ta och visa er. Ska jag äta först kanske? Ja, jag äter frukost först. Sen ska jag visa er det jag har gjort hittills. Det är bara pyttelite så att vi ska fortsätta göra större saker idag. Men vi ska spraya i alla fall. Och jag är så taggad för att alltså, det är kul. Men alltså, man behöver teknik. För det är inte lätt alltså. För man sprayar för nära så är det lätt att det blir rinnigt. Om ni förstår. Men jag ska ta och äta frukost och sen ska vi ta och mecka med det. Vi ska ut till Karls föräldrar och göra det. Och samtidigt så ska vi även hämta en transportbur. För vi ska väl låna en sån till när vi ska hämta Alfons. Och det ska vi göra den 27 januari är det bestämt. Jag är så taggad. Lillen. Först har vi sprayat den här krukan till svart. Och sen så ska vi göra en guldkant här. Lite svårt att göra kanske, men vi får testa, annars får vi helt enkelt ta typ spraya med svart igen. Men den här var silver innan. Och den har typ så här, jag vet inte om den syns, men den har massa textur på. Så den är rätt cool. Och sen började jag lite smått igår med att spraya en av tavelramarna. Så jag tog en sån här liten för att prova på lite. Jag har sprayat ett lager och behöver spraya ett till. Men alltså, det blev faktiskt väldigt bra. Det fäste väldigt bra på de här. Det blev en fin guldfärg. Jag var lite nojig att det skulle vara lite för gulligt. Men det var faktiskt väldigt lagom bra. Jag har hittat lite kläder som jag inte är rädd om. Av någon anledning så har Karl öppnat upp min yogamatta som jag precis har köpt. Så den ligger där. Men det jag ska göra nu är att jag ska ta ner de sista tavlorna här från väggen. Så ska jag ta ut så att det är bara i ramarna. Oh, yep. Så jag ska ta med mig ramarna då. Jesus. Förresten, som sagt, vi håller på att byta från guld, nej, från silver till guld. Och alltså, vi har köpt en ny lampa. Den här. Den är faktiskt skitcool. Jag ska tända. Så. Den är ifrån Mio. Men dock så funderar jag på att sänka den lite, lite mer. Men jag är skitnöjd över den. Och här har vi en ny filur. Alltså så, den här glömde jag att visa i julklappsvideon. Detta är ett ljus som jag också fick. Sen måste jag få med så att det är ut. Man kan ju vara öppet. Du vet, det var ju någon annan dag efter. Det var ju någon dag efter nyår som vi åkte dit. Det var ju då vi köpte färgen. Så den kan vara öppen. Om vi har tur. Är det något mer vi ska ha med som ska sprayas? Annars är det bara små saker. Det kan jag ta här sen. Nu ska vi då till Biltema för att kolla om de har, eller ja, vi ska köpa mer guldfärg. Dock så kan det vara så att det är stängt, det vet vi inte. För att det är en röd dag idag.
Men vi var på Biltema och köpte alltså de färgerna som vi har. Det var typ dagen efter nyår eller någonting. Och då var det öppet. Ja. Så har vi tur så är det öppet nu med. Annars så, hålla tummarna. Ja, annars så får vi typ bara prioritera spegeln. För det andra kan man ju göra hemma. Ja. Ja, vi köper det. Nu ska jag äta frukost. Stabil frukost. Ja, ja den är bättre. Vad kostar den? 20 spänn. Hur många ska vi ta? Nej. Två va? Nej, du har ju en. Nej. Men jag vet inte hur länge den håller. Ja men, två sådana burkar måste ju räcka. Då litar jag på dig. Ja. Mm. Great. Visa upp mina handskar som jag valde. De här fina handskarna valde jag. Ska vi lägga dem där bak? Alltså det duggar lite så att jag får lite stress över det. Lite? Det får inte regna. Oh, han går. Oj, jag är jätteinzoomad. Hej Lini. Hej. Vi har anlänt och har stationerat ut oss här. Vi har burit in spegeln. Voila. Vi har våra grejer här. Och ja, det är väl bara att sätta igång. Vi ska börja med att tejpa runt här och lägga täckpapper på. Och sen ska vi spraya den här. Det är den som är prio ett liksom. Men jag tror ändå färgen borde räcka. Jag hoppas det. Man vet aldrig. Allting. Här har vi spegeln. Och alltså det ser faktiskt väldigt bra ut. Och sen så här har vi ett litet projekt med, oj, jag tappade mitt kort. Med krukan som vi har sprayat en guldkant på. Och sen har vi två av ramarna här som står på tork. Så där, nu är klockan närmare 3 och vi ska nu be oss härifrån. Vi har suttit och väntat på att de här grejerna ska torka. Och det har allt gjort nu. Så att nu har vi allt där bak. Och spegeln blev, alltså det blev skitsnyggt. Ja, faktiskt. Jag har bra idéer. Lita på mig framöver. Ibland så. Plötsligt händer det. Jo då. Nu var det på tal om att vi skulle förbi AOB. Jag har inte varit inne där på så många år. ÖB. Nej, AOB. ÖB. Det är ett ÖOB. Ja, man säger fortfarande ÖB. Om det är ÖB så står det bara ett Ö och ett B. Kom att mig. Vad säger ni? ÖB eller ÖOB? Vi gör en sån omröstning här i något fall. ÖB. ÖOB. ÖB. Alltså jag har inte varit på ÖB på så länge. Det här var ju nice. En sån här. Ärligt alltså. Ljushållare med lock. Kolla. Jep, jag trodde inte det var du först. Jag trodde jag pratade med en främling. Jag blev jätterädd. Förbered mig. 2020. Guldåret. Hammarby. Jo då. Det är så sjukt kissenöre alltså. Jag är så sjukt bajsnöre. Okej. Det där tar jag inte med. Här finns det en sån här. Jag behöver ju en. Ska vi köpa en sån? Vill du ha en sån? Det känns väldigt mycket toalett. Alltså kan inte vi köpa den? Det kostar 99 kronor. Den kommer ju... Jag betalar den. Den kommer gå sönder för 3%. Jag gillar OB. Varje gång vi är i en butik så kollar vi numera på kattgrejer. Jag är så taggad. Här finns. Han vill ha godis. Han vill ha godis. Vad har du köpt något godis till han? Nu ska jag bjuda på en liten haul från ÖoB. För vi hittade faktiskt lite grejer. Mer än vad jag trodde. Så, det första. Den här lilla som ni såg. Jättefin. Kan man ha ljus i eller man kan lägga annat i den. Vad man känner för att man kan lägga bomullspad som man vill. Vi köpte en hink. För att vi var ute efter något, alltså en sophink. Men det fanns inget bra. Vi vill ha en liten så att jag bara kan ställa det under mitt skrivbord.
För att jag håller på med bullet journal och då blir det mycket klipp och klistra och så här, så att då behöver jag det. Så den blir ju hur bra som helst, vi tar av den här hållgrejen. Jag hoppas att den funkar för 99 kronor. Jag har pratat om det här så länge, att ha en sån här stor dusch... Vad heter det ens? Duschhandtag. Jag vet dock inte hur det är med det här, ifall den går på varan, jag vet inte. Vi testar. Vi köpte såna här grillbestick, de här kostar fast bara 50 kronor. Inte de snyggaste, men det funkar ju. Eller jag vet inte hur såna ska se ut, ärligt talat. Sen, sånt här för att ha på toaletten, för att rengöra. Alltså det blir så lätt skitigt på handfatet och det är det värsta jag vet typ. Det är så fult. Påfyllning tvål, fläder och vanilj. Undrar hur det luktar nu då? Jo då, det luktar ju gott. Lite en sån här filt för att antingen ha i transportburen. För att vi tog med transportbur hem från Karlsfjällen som vi fick låna. Och då behöver man någonting att ha där i. Eller så kan man ha den här i våran bädd som vi har köpt. Såna här, 2 för 15. Klädvårdsrulle heter de. Vi kommer ha en ragdoll så att det blir ju lite päls. Sen torrschampo, alltså Batista är det här original. Det är det bästa som finns. Och sen paketeringstejp, det har jag behövt. Så att det var hur bra som helst. Och sen jag ska visa er hur det blev. För ni har ju inte fått se resultatet. Alltså jag klarar inte av att det är så gult ljus här inne. Men det blir ju jättebra. Nu är det som sagt väldigt gult ljus här inne. Men det blir jättebra. Och här har vi ramarna också. Så då måste jag sätta in allting igen. Det är ju kämpigt. Och jo, här är buren. Vi fick med oss pepparkakor. Trevligt, trevligt. Och sen den här krukan. Den blev lite fail. Tyvärr. Ni ser, kanten blev helt så här failad. Men vi ska bara ta och göra tvärt emot med tejpen och spraya lite till svart. Så blir det jättebra. Tejpen satt inte tillräckligt. Så att då typ åkte in färg emellan. Well, well, what to do. När vi ska öppna helt. Kan så. Hur blev det? Våga titta. Really good. Yes, really good. Nej, handslag. Är du redo? Nu är klockan 6 och vi håller på med mat. Här inne har vi en potatisgratäng, vilket är ett av de bästa sakerna som finns på den här planeten. Jo, och sen så har vi det här som vi ska testa. Chili medaljon. Ja, kött med chili. Och sen har vi möblerat om lite här. Alltså vi har ju ett riktigt fult kök. Alltså det är liksom det enda jag begär i livet. Det är ett fint kök, typ. Och ett fint badrum, det är det vi har. Och ett badkar. Det är mina mål i livet. Nej, jag vet. Men det blir framöver någon gång. Då hade ju vi mikron här, vilket är väldigt fult. Då det redan är fult så behöver man inte göra det fulare än vad det är, eller hur? Så då har vi lagt den här, eller ställt den här. Så det blir skitbra. Nej men titta på det här och be givetvis. Alltså, fun fact. Jag åt bea typ på riktigt för första gången för bara några veckor sedan. Alltså typ en månad sedan kanske. Och alltså jag är besatt. Okej, nu måste jag få upp den här. Nej men alltså jag hade ju inte ätit det innan liksom. Inte vågat. Men nu är jag tokbesatt. Alltså det är ett av mina favoritmaträtter nu liksom. Kött, potatis och bea. Mycket bea ska det vara. En annan fun fact. Jag kollade på Solsidan första gången. Jag hade sett det innan i hela mitt liv typ. Och fun fact också, igår var jag i pingstkyrkan här i Karlskrona för första gången. Jag har velat gå dit, alltså sen jag flyttade hit, men jag har inte vågat. Jag har varit livrädd för att jag är en nervös människa. Men jag gick dit och jag överlevde. Det är för himla bra. Det går bra nu. Det är en vikarie, Sun Li. Hon har gått på Harvard, hon har gått 2 år i Sverige. Nu ska vi kolla på You, den senaste säsongen av det. Igår så startade jag en insamling på min Instagram för Australia Zoo Wildlife Warriors. Det är då liksom ett bekämpningsteam, om man ska säga, som jobbar i de... Vad säger man att det heter? Alltså det brinner ju extremt i Australien. Mm. Alltså marken, ja. Gräs och så här. Det är... runt 12 miljoner hektar mark som har brunnit ner. Och den här marken är ju ett hem till massvis av djur. Och de har blivit otroligt drabbade då alltså.
Och det estimeras att det är cirka, vad var det, 500 miljoner djur som har dött. Och det är ju så många som är skadade. Så då startar jag den här insamlingen för att jag tycker att har man en krona över, då tycker jag att man borde skänka den. Det behöver inte vara mycket, för att minsta lilla krona gör ju sån stor skillnad. Och ifall det är många som skänker något litet, då kan det bli till ett, alltså något stort. Så ni hittar den här insamlingen, det är att ni går in på min Instagram och så ligger den sparad, den första som ligger sparad, och hjälp, i mina sparade händelser. Det är en känguru på bilden, så att ni lär hitta den. Och där är det då liksom den sparade storyn, och så finns det där man kan skänka, och jag har skänkt, och ja, så finns det lite typ info där som jag har lagt och lite sådär. Så att, känner ni för det? Jag är jättegärna det. Det gör stor skillnad. Nu ska vi kolla på Netflix. God morgon och välkomna till dagen efter. Det blir en 2 dagars vlogg idag, tänkte jag, för skojs skull. Det är tisdag 7 januari nu och klockan är 11. Jag har vaknat, jag har ätit frukost och nu ska jag sminka mig lite snabbt. För att 12 så har jag en tid hos frisören för att jag ska flytta upp mina extensions. Det är väl behövligt. Så jag ska nu ta och snabbt fixa mig. Jag får till min bil, men jag minns inte vart jag ställt den. Och det blåser, jag vet inte vart den är. Alltså vi var iväg lite igår kväll, jag filmade inte det, men då var det jättesvårt att hitta parkering. Så jag minns inte riktigt vart vi ställde bilen, men där tror jag den är. Jo, där är bilen. Oh, jag blir tårig i ögonen när det blåser så mycket. Hjälp, här har Carl kört. Någonting som jag stör på så otroligt mycket med körandet typ, alltså det är att folk parkerar som krattor. Alltså hur svårt ska det vara att parkera vettigt, att man parkerar nära framstående bil så att, ja, så att flera kan parkera. För att om folk bara hade ställt sig nära framstående bil, alltså då hade ju man fått in minst en eller två bilar till. Alltså det är helt sjukt. Men i alla fall, jag ska åka och fixa mitt hår. Det är så väl behövligt. Alltså jag hade behövt duscha det igår, men eftersom att jag ska till frissan så känns det onödigt. För att man vill inte duscha håret alldeles för mycket liksom. Men jag ska som sagt fixa mitt hår, det ska bli så skönt. Och häromdagen så gjorde jag även mina fransar. Och imorgon ska jag göra mina naglar. Jag har ju fortfarande mina röda julnaglar. Jag ska göra något så här enkelt beige. För att det är så att imorgon så ska jag åka till Göteborg. Och på... när blir det? Dagen efter det så har jag min fotografering för min kollektion som jag släpper mig naked. Alltså ni förstår inte hur taggad jag är. Det ska bli så kul. Dock är jag jätte nervös. Det här blir reklam för min kollektion. För det är ju så att jag rekommenderar er verkligen att gå in på länken i beskrivningen. Det ligger alltid där. Och signa upp er med er mailadress på den signup-sidan för att kunna få info för alla andra gällande släppet. Få VIP-rabattkoder som endast de som har signat upp sig får. Och även att de som signar upp sig på det här får en förtur när kollektionen släpps. Alltså kommer de kunna shoppa kollektionen, alltså typ, ja nu vet inte jag exakt, men kanske vi säger 20 minuter före alla andra och hinner köpa de plaggen man vill ha. Så det är därför jag fixar naglar, hår och fransarna nu liksom. Allt är ett kör. Sådär, nu är jag klar hos frisören och här har vi mitt hår. Så jag har flyttat upp allt som en extensions. Har även klippt min lugg lite kortare. Jag är skitnöjd. Toppen, så nu ska jag bege mig hem. Klockan är inte den igen. Klockan är runt 1:30 och jag är hungrig. Vi ska äta med Karls kompis på ett ställe i Karlskrona som heter Citygrillen, tror jag. Men jag fick följa med och äta. Vad snällt av dem. Jag behöver ju också mat i magen så det känns helt otroligt. Jag har kommit hem och nu går vi igen. Jag har bara bytt om till något annat. Alltså den här outfiten, den var väldigt snygg faktiskt. Visst är min outfit snygg? Du är alltid snygg. Thanks. Och nu ska vi först till tvätten. För att tvätta. Ha lite gör där. Och sen så ska vi gå och äta. Alltså man kan på riktigt inte andas här inne. Det är helt sjukt. Nu får vi skynda oss. Kameran blir helt immig. Vi lägger både fokus och nu så vi måste ju...
en matkoma senare så har vi kommit hem och alltså min skärm, den piper. Jag måste köpa en ny. Alltså det är så fruktansvärt irriterande. Alltså vi lever i ett ständigt tinnitus. Utan att överdriva. Det var inte det jag skulle prata om. Utan det jag skulle visa var att jag gick förbi en frisör här i stan. På väg hem. Och då köpte jag en grej som jag har tänkt på att köpa skitlänge. Och det är såna här papillotter. Det jag tänkte då är att jag ska ha dem i luggen. För att jag vill se hur det blir. Jag vet att många har det. Och gör det. Men sen, jag har ju liksom en naturlig... Alltså det här, det har jag naturligt i mitt hår. Men jag vill se vad som händer om jag har såna här. För att det blir ännu mer. Och jag blir ju liksom hemma själv nu. Från och med typ 17.30. Vad 17 ska jag göra? Eller jag ska i alla fall redigera på den här videon. Sen så har jag några beställningar jag ska göra. För att jag blir tokig. För att jag har nu spenderat så mycket tid på att kolla på... överkast till sängen och såna här kuddar att ha där. Alltså det är så jobbigt att komma fram till vad man vill ha för färger och att kuddarna ska matcha med varandra och sådär, men så jag har investerat så mycket tid i det här. Och dessutom så beställde jag en uppsättning med liksom kuddar och fodral och sånt som jag trodde skulle bli bra, men det blev katastrof och jag fick till och med skickat till mig fel grejer, fel överkast och sådär, så det var kaos och så var det problem med att skicka tillbaka hejvilt och sådär. Men nu ska jag nog försöka ge mig på att beställa igen. Jag hoppas att det här blir bra nu. Jag har kommit fram till att jag vill ha en blå färg på överkast. Jag tror att det kommer bli jättefint. Just i ett sovrum, det känns väldigt så här sovaktigt med blått. Jag ska bara ta och tipsa några produkter. Det är ett par nya produkter som jag har börjat använda. Som är så himla himla bra. Den första är en ansiktsolja. Alltså jag har ju blivit lite tokig i ansiktsoljor och serum. Och jag länkar de här i beskrivningen. De produkterna jag kommer visa nu. Och den här ger ett så himla fint naturligt glow. Vilket jag är lite ute efter i produkter. Och nej men den här är kanoners ska jag säga. Och den återfuktar huden jättebra. Det som är så nice med olja just det är liksom att de återfuktar länge. En kräm sjunker in i huden väldigt snabbt. Därför uppskattar jag att lägga en olja innan ansiktskrämen. Sen så har jag börjat använda två stycken krämer från The Ordinary. Jag har ju lite oljor och sådär från dem. Men nu har jag börjat använda två krämer från dem. Den här använder jag på morgonen och den här på kvällen. Jag länkar med beskrivningen som sagt. Och jag är så positivt överraskad. Nu tar jag den som är för kvällen. Härom veckan så hade jag från ingenstans fått ett sånt sjukt såhär fin outbreak. Jag hade knottrigt över hela pannan och här och på hakan. Men i den vevan så började jag använda de här produkterna. Och alltså utan att överdriva, det var ju borta på några dagar. Och den krämen som jag använde på dagen, den är inte för tung på huden, att den blir kladdig och kletig och klistrig. Men den återfuktar jättebra och den sjunker in i huden snabbt. Men den känns fortfarande liksom återfuktad. Och jag lyssnar givetvis på min absoluta favoritpodd. Det är Måndags Vibe med Hanna Licious och Lovisa Wallin. Alltså, jag har en besatthet. Har jag sagt det? Jag har i alla fall en besatthet av Lovisa Wallin. Hon är så skön. Och egentligen skulle jag ha väntat med att lyssna på den. För att jag ska ju åka till Göteborg. Men jag kunde inte hålla mig. För att den är så bra. Klockan är närmare 9. Och vi ska äta mat. Alltså det vi har ätit idag har varit katastrof. Jag har ätit gyros tallrik. Mm. Och sen nu ska jag äta det här. Pannpizza. Ja. Perfekt. Men det är för att vi inte hade någon möjlighet att laga någonting för att Carl var iväg. Och jag har suttit och redigerat i evigheter sen han drog. Men jag tänkte faktiskt ta och avsluta den här videon redan nu. Eller redan och redan, klockan är 17.09. För grejen är att jag måste redigera klart och fixa klart allt med videon och thumbnail och allting. Sen måste jag packa för jag ska iväg imorgon och ja. Så jag hoppas i alla fall att ni har tyckt att det var roligt att hänga med på den här 2-dagarsvloggen. Det är liksom min första riktiga video för 2000... Nej, jag ser fel hela tiden. 2020. Men det fanns jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!